one 2010 här. Okej, 16 rader session. Okej, de snackar, tror jag skulle bli med män. Jag är inte den, sitter eller på någon bar och sveper 50 spänn. Hamnar väl i fyllisen, slänger bort mitt ID-kort. Ingenting kan vinna mig till vem jag är och det jag gjort. Jag säger bara fuck snuten, för någon gång så är det de som ligger sönderslagna på akuten. Nu är det våran tur, för att för mig så är det lagligt att slå en snut. Jag är inte den som backar för någonting. Glider över tonen för att satsa på kontring. Hett som en porrfilm, längd som en långfilm. Flyger över av en blivit bäng av en lång spliff. Många kallar mig för underbarn, förutom lagens långa arm som vill få mig just stan. Men kommer aldrig sluta gå tills jag har tuppat av. För visst att ingenting är omöjligt som Gunde Svaning och sa.